I dag Dansnytt på Dokka Camping, og vi vil presentere Holidays Orkester som skal spille her på festivalscena I dag. Vær så god. Nei. Mitt navn Ole Hansen her I Holidays Orkester. Og jeg har vært her sångare nu I 3 månader ungefär. Jeg bor I Karlskoga, så det är nära till Svanskog, kan jag säga. Och jag tror det är en kanonkväll. Ja, jag tidigare spelat I Jonte som Alsblad och Kjelles orkester. Ja. Hej, Mikael Andersson. Jag har ju varit med på det här dansnytt förut, men jag får väl presentera mig ändå. Och spelar gitarr, sjunger lite och saxofon. Och försöker att få skapligt ljud I lokalen. Det är väl min uppgift. Hej, Hans heter jag. Jag spelar bas och sjunger lite grann. Jag har varit med sedan början typ. Lite avbrott på 1,5 år var jag borta ungefär. Ja. Annars har jag varit med. Jag kör buss och roddar ju väl så gott jag kan. Kenneth heter jag och trummar, sjunger och har det mesta tekniska supporten och har varit med sedan 2019 hösten och ja, en jävel att backa. Det hörs bra ut. Jag kunde gå tänka mig att vi går lite år tillbaka och då må jag kanske ta tag I Han är borte. Var några höjdpunkter, stora upplevelser, fina ting? Som vi har varit med på, menar du? Ja. Ja, vi har ju varit... Ja, vi har ju varit... Under dessa stora festivaler. Ja, Säljord och Sel och allt detta. Ja. Men I år vet jag inte om det är något där. Är det festival? I Säljord. Säljord? Ja. Ja. Ja, sen för många herrans år sedan då var vi med I Idol. Och spela lite granna för de som åkte ut. Ja. Då spelar vi Gråt inga tårar. För de som åkte ut. Det var så fint. Det var fint. Ja. Och det var den det som jag kommer ihåg mest. Ja, kanske han kompisen din. Ja, det är ju Malung och båtar är ju inte fel att spela på. Det är alltid trevligt. Ja. Det är mycket från många olika ställen. Ja. Samma ställe. Ja. Så det är trevligt. Ja. Och utespelningar är ju alltid kanon, om det sånt här är. Det høres fint ut. Du har ju varit med da 4-5 år da, ja? Ja. Var det bra? 5 år, ja. 5 år. Ja. 5 år har jag varit med, ja. Och det är ju alla de här stora ställena och Dokka. Ja. En bra höjdpunkt. Och det är första gången som vi är här på festivalscenen och det kommer bli jätteskoj. Då må vi tänka lite framöver. Och då kan du få se lite då kanske vad sker med Holidays de nästa åren då? Ja, jag tror vi kämpar på I det här som vi börjar på nu då. Ja. Ja, ligger på bra med jobb och bra publik får vi. Ja. Bra betalt. Ja. Ja, det satsar på det. Ja, är det något tillfälle? Ja, snart ska vi börja på att släppa en singel. Ja. Vi håller på och letar efter en stark låt. Ja. Med Ole I sångmicken. Och så finns det en låtskrivare så kan ni skicka material till oss. Ja. Det gör de med du. På hemsidan, vad du som är teknisk. e-post@holidaysorkester.com. Mm. Ja. Mm. Finns på hemsidan. Ja. Och då är det slik att vi har ju egentligen tänkt också, hvis jag är arrangör, vad gör jag för att få tak I denna fina gängen? Ja, du, I Norge är ju Jan Husebäck. Ja. Jan Husebäck. I Sverige är ju Mats Tigerström på Nöjeskällan. Ja, det är väl dem. Och så kan du ju ringa till mig också. Ja. Ja. Och så har du väl egen hemsida kanske? Ja, det har vi. Mm. Ja. Där är det fler möjligheter. Ja. In och kika på www.holidaysorkester.com. Ja. Mm. Där finns alla uppgifter. Mm. Ja. Ja, helt til slutt så vil jeg at jeg skal åpne hjertet dere har foran her, og si litt positive ting da, til dansepublikum og det som følger dere. Ja, det positivt. Jeg håper at dere skal få en riktig trevlig eftermiddag her med Holidays.
i det här fina, fantastiska vädret som vi har. Ja, nu ska jag öppna hjärta. Ja, den må du öppna hjärta ditt. Ja, men vi får väl säga som ord. Det är fint väder och förhoppningsvis du får en trevlig eftermiddag. Och sen är du dans på kvällen här uppe. Då är det 7 tror jag, 2 band. Så kan du gå dit efter det om var här. Ja. Ja. Ja, hoppas på en trevlig danssommar och höst framåt. Och hoppas det kommer mycket folk. Det verkar som det har vänt lite grann nu. Att det kommer mer och mer folk på danserna. Så det ser positivt ut. Ja. Och lite här till slut då? Ja, jag instämmer helt. Det är, får hoppas på en finare sommar i år än vad det var förra året. Då regnade det ju bort mycket. Mm. Så, och så ska vi vara glada. Ja. Flotte grejer. Da vil jeg takke Holdeis for det fantastiske intervjuet. Takk. Takk selv.